Hej och välkommen till mig. Innan den här videon börjar så skulle jag vilja säga att de flesta vet ju på min kanal att jag är gastric bypass-opererad. Och jag skulle uppskatta om ni helst inte vill lämna några dumma kommentarer efter den här videon. För jag tycker att jag borde kunna få unna mig någon gång ibland. Inte ofta, men någon gång ibland kan man få göra. Återigen till den här videon. Nu ska jag testa en Falcon export. Den här är väldigt, väldigt billig på bolaget. Den ligger ungefär runt kanske 10 kronor. Vilket är väldigt billigt för liksom, många tycker inte alls om den här. Och många tycker ändå att den är ganska bra. Så att det är väldigt, väldigt olika. Nu fick jag till en ganska bra skumkrona skulle jag vilja säga. Mycket grejer på bordet, fast vi måste flytta undan här först. Så. Kanske till och med kan jag göra så här så blir det ännu bättre. Så. Nu ser ni mig och ser ni burken. Så, jättebra. Bolaget säger brödig smak med inslag av honung, aprikos och citrus. Så jag tar väl och luktar på den här då. Det kanske är aprikoser det luktar. För det är någonting som luktar. Jag har druckit den här ett par gånger innan. Men aldrig gjort en video på det. Och jag har alltid funderat vad är det som luktar. För det luktar någonting annat än malte kan jag säga. Det luktar någon slags honungssötma och aprikoser, inte så jättemycket citrus. Jag tycker den här är väldigt god. Kan ju läsa på burken vad det står. Falcon Export är ett fylligt balanserat öl av Dörfmund-typ. Varför kallar vi Falcon för Falkenbergs stolthet, står det på burken. För att generationer av Falkenbergare har bryggt Falcon på samma huvudingrediens. Sedan år 1896. Jag har lite fel glasögon på mig för att läsa den här texten. Jag har egentligen läst glasögon också. Sedan 1896. Vårt rena källarvatten är lika viktigt än idag. Som när vi grundade Jon L. Skanse, tror jag det uttalas. Valde platsen för vårt bryggeri. Och sen är det någon autograf där nere. Men jag tycker Falcon är bra öl alltså. Den gillar jag ganska mycket kan jag säga. Mina favoritöl är nog. Det finns många som är goda, men ska jag välja och vraka så tycker jag att Norrlands guld kommer nog etta. Sen kommer nog. Vem kommer då? Falcon kanske. Och sen kommer Mariestad på tredje plats.
Men Falcon känns som en mer utekvällsöl på en brygga, en pizzeria, en pub. Jag vet inte, det känns inte som det är så jättemånga som går och köper Falcon för att ha hemma. Men lämna jättegärna en kommentar och skriv vad du tycker om för öl. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Ha det bra allihopa. Hej då!